Ja, på söndag så vankas det Merseyside Derby. Det är Liverpool som tar emot Everton och det är ett Liverpool med sex segrar på de åtta senaste och vi har ett Everton som faktiskt har börjat vakna med två raka segrar. Vi har ju givetvis ett speltips till den här matchen och det är över 3,0 mål. Asian, vilket betyder alltså då att stannar det på tre mål så får man insatsen tillbaka och Kviborg, det här det kan väl ändå bli ett ganska händelserikt derby? Ja, kollar man på historiken senaste 5-6 åren så har det ju alltid varit det. En hel del kryss har det varit. Everton har inte vunnit mot Liverpool sedan 2010. Väl värt att notera det. Men bra matcher brukar det bli. Intensivt, en hel del tacklingar, lite old school brittisk fotboll. Och på tal om old school så har ju Big Sam lyckats mm. nästla sig in i Premier League-fotbollen igen. Satt på läktarna senast och fick se en fin seger. Så att Everton har två raka nu, hållit nollan också i två raka matcher. Och Wayne Rooney av alla människor tycks ju också ha hittat tillbaka lite grann i sin nya position här som någon form av släpande central mittfältare. Mm. Det känns väl lite mer positivt ändå tycker jag, även Everton. De ligger faktiskt tiad, så att det är ju inte liksom West Ham-kris eller Palace-kris, utan man har faktiskt plockat en del poäng. Ändå fem segrar, så att det, det tycker jag är okej okay, sett till materialet och sett till de här sex, sju tilltänkta elva spelarna som faktiskt saknas i Everton. Mm. Det har ju varit eh, ganska stor diskussion i, i England och även här i, i Sverige om de här äldre tränarna som på något sätt alltid kommer tillbaka och tar över krisklubbar. Men eh, Big Sam är ju ändå en tränare som, även om det inte är så smickrande spel, han, han fixar ju ändå resultat. Så att Min känsla är ändå att han kanske reder ut det här Everton. Ja, de kanske inte når en Europa League-plats i Premier League, men de kommer ju ändå... Jag tror ändå att han kommer göra ett helt okej okay jobb här. Ja, men det finns någon, någon statistik på det här. De här klassiska eh, Rescue-gubbarna som Pardew och, och, och Sam, eh, och det finns några till också. att De, de löser oftast. Eh, sen kanske de inte är de mest liksom, sexiga och roliga namnen. Och det finns en större debatt i England om vart är de, liksom, de, de yngre, de kommande stortjänarna mm. som är engelsmän. Ser man på de som tränar Premier league så är det ju, det är ju gamlingarna eh, från England och sen så är det utländska importer. Och det är ju en fara i, i långa loppet tror jag, för, för engelsk fotboll överlag. Ja, så är det. Båda lagen ska ju också spela Europaspel i veckan. Liverpool har en viktig match mot Spartak Moskva på onsdag i Champions League och Everton ska resa till Cypern på torsdag för att möta Apollon. Det är ju en match som inte betyder någonting. Evertons match är en ren charterresa. Ja. Eh, nu får vi se lite med tanke på att det är många som saknas här, exempelvis då Baines, det är Barkley, Coleman, Bolassi mm. Funes Mori, för att nämna några, så kommer han troligtvis då sen behöva starta med tre eller fyra spelare som också ska spela på söndag. Eh, resten kommer man fylla på med juniorer. Man får ju anmäla 25 spelare till Europa League. Eh, Apollon i har ingenting att spela för heller, så det här kommer att bli bli om här träningsmatchen i lågt tempo i eh, förhållandevis gott väder. Mm. Så att det kanske inte påverkar jättemycket. Det är resan liksom fram och tillbaka och de tre-fyra som kommer att få spela här eh, och som också då dubblar på söndag. Så att, eh, Liverpool har ju en enklare uppgift hemmaplan. Eh, behöver en poäng. Tre poäng för att vinna gruppen, troligtvis. Så att, man har ett mycket bättre läge såklart. Mm. Och kommer att rotera kraftigt, tror vi, också, den matchen. För det har ju Klopp gjort. Vi såg ju midweek matchen Ja, ju... till och med mot Chelsea, som ja. många blev förvånade att han bänkade exempelvis Mané. Så att, mm. eh, men i ett derby, då är jag svårt att tänka mig att han eh, håller tillbaka. Utan han bör ju spela den här kvartetten nu, den här klassiska kvartetten i Liverpool med Salah, Firmino, Mané och Coutinho. De har alltså gjort 25 av 33 mål i ligan, så att det är tre fjärdedelar av produktionen framåt. Mm. Och Salah med sina 12 vet vi är ju kanske ligans bästa spelare just nu. Ja, precis. Det vi, när jag tänker på tipset här, alltså över 3,0 mål. Har ju. Eh, vi har ju pratat om Liverpool ganska många gånger, men du har ju den här extremt skickliga offensiven, inte minst med Salah som har klivit in och blivit vuxit ut till en av de bästa spelarna i Premier League just nu. Mm. Eh, och dessutom så har det ju faktiskt Everton, även om de har hållit nolla nu mot inte lika starkt motstånd, så är det ändå en backlinjerna som har svajat. Så att ja, det här blir och, väldigt tufft test. Ja, och, eh, det har ju också Liverpools backlinje gjort i alla fall, tidigare mm. under säsongen. Nu tycker jag att Klopp sakta men säkert börjar få ihop det. Eh, vi vet att Klopp är en offensiv manager och eh, när han får ihop just offensiva bitarna, men då blir det så roligt. Det har faktiskt ha varit nu och kolla på Liverpool. De har ju öst mål, är i eh, lysande form, har många tävlingsmatcher, tror jag, åtta stycken nu, i följd här nu utan förlust. Så att Liverpool är ju jättefavoriter att vinna den här matchen. Men att Everton kan göra ett mål, det är inte helt osannolikt. Nej, det lär ju bli en väldigt händelserik match på söndag. Den går av stoppen kvart över tre, så att vi laddar helt enkelt inför, inför den matchen och mm. tror på ett målglatt derby.